För om det är någonting man har lärt sig om dig så är det att du är inte mycket för att släcka lampor. Du gillar att tända dem. Och det har varit din styrka hela vägen. Kaspar Kamitz! Hur mår du? Jag mår jättebra, tack. Hur känner du inför det här som händer ikväll? Som ni inte har fått reda på, eller? Oj. Ett par timmar sedan i alla fall. Jag tycker att det var ett helt perfekt upplägg. Är det spännande och bra? Mm-hmm. Eller hur? Lite dramatik. Ja, du gillar ju det här också. Det gör vi. Det är handbollsvanan här som sitter i där. Ja. Tävlingskillen i dig som vaknat liv. Kurat. Du, nu ska du ge på en jurylåt. Det är de som har valt den åt dig. Ja. Och det här var lite spännande när du fick höra den här, vet jag. Ja, det var fett svårt. Jag blev väldigt så här, för det första aldrig hört. Jag tycker låten i sig är egentligen bara en sak och det är ös. Mm. Det är bara ös. Så att det är inte så mycket harmoni i ljud, form av ljud. Ni spelar vackert, alltid. Ja. Men låten är... Så att det har varit en utmaning. Den där spännande beskrivningen kommer bli väldigt tydlig nu när du ska höra låten. Det här är Kaspar. Tack så mycket. Jag vet inte riktigt hur det känns. Jag är lite blandad känsla. Ge mig låten nu då. Vi har sett dig för det mesta hålla i en skön apelsin och vara skön. Vi undrar vad som händer om du slänger den här apelsinen i väggen riktigt hårt. Vi bara ser om du kan ge allt i följande låt. Ike and Tina Turner's River Deep Mountain High. Du vet, jag bara va? Först och främst så måste jag lära mig texten och melodin. Jag måste lära mig allt. Jag tror att det går bra, eller vad tror du då, Lexi? Hon är skeptisk. Hon är skeptisk. River Deep Mountain High! Kaspar Kamitz! Ja, Kaspar, det här var draget. Det här var verkligen apelsinen i väggen, man ska säga. Och vi måste ju vara ärliga, du hade en liten fadäs där i mitten. Men jag tyckte du räddade det väldigt bra. Tack. Det var bara le. Det var bara le. Verkligen, men du är lite så här, det var Kaspar på efterfest. Det är kul, jag river av den här låten. Lite slarvigt här och där. Men du har ju liksom den här förmågan att du är en sån som också kan improvisera väldigt bra. Det är förstått. Vi har setts ju i veckan. Ja, ja. Väldigt starkt. Så du kan ju rädda upp såna här saker med lite glädje och energi. Eller? Ja, jag håller med. Och det är det som är styrkan med dig, Kaspar. Det här är du i din bästa form. Du leker med låten, du har kul på scen. Och jag älskar alla små mimiker och ljud och rörelser som är väldigt mycket du. Tack. Sen så tummar du faktiskt aldrig någon gång på din 60-70-tals nerv. Och den avgudar jag på något sätt liksom. Och det fegar aldrig ur. Du är karismatisk och du ger allting. Och sen även som de säger, det blir lite fel här och var. Men annars sidan, du satte den i mål. Och det spelar ingen roll om man spelar på planen innan. Så skitbra. Är höger eller vänster kris? Ni är orolig. Inte orolig, jag bara shit, där missade jag den där jäveln. Men det har jag gjort de andra gångerna också. Och jag märkte ju ingenting förstås. Men jag är som en vanlig människa, så jag bara, gud vad bra det här flyter på hur bra som helst. Jag tänker så här liksom, det, som du säger, okej, det blev mål liksom och... Who the fuck cares? Men det var det var kul. Det var skitgrymt. Ja, men det är det viktigaste. Jag börjar gilla den här låten. Härligt. Ja, bra. Nu gillar den efter den här tiden. Bra. Kaspar, lycka till ikväll. Det får du kul. Vill man se mer av Kaspar? If you care, så att säga. Då är det 099-414-01 som gäller. Vi skickar in Kaspar till 72-400. Kan också rösta i appen. Glöm inte bort den. Finns alltid där och tillgå för er som gillar appa. Kvällens... andra plats i den första ronden går till. Kaspar tar den! Vi säger även grattis till Kaspar. Som trots den lilla kuppen på vägen tar sig vidare den här kvällen. Nu ska vi in och...
spela in Late Night Concert. Vi ska sjunga. Det kommer sändas på julafton. Självaste julafton, det är vi och Kalle Anka. Svårt att inte ha julkänsla i kroppen. Jag har ju värsta kavajen. Om de andra ska få plats så kommer de vara tvungna att använda sin kreativitet. Alltså titta så här, okej, okay, han gjorde så. Han lämnade en yta här för den andra. Jag har sett Carola, jag har sett Paula de Tilde. The Mamas. Ja, Jill Johnson, Paula de Tilde. Hon heter du så? Ja, Tilde de Paula. Gör hon? Den andra ronden har hon fått välja låtarna själv och först ut att få ge sig på sin alldeles egna låtval är då Kaspar. Herregud vad stilig du är. Alltså jag har aldrig känt mig så här fly. Alltså. Det är krås och det är liksom som att vi är halvvägs till någon form av daladräck. Och så väver vi och vänder ner i någon form av... Det här är Jimi Hendrix. Och så är det Jimi... Ja, jag vet inte, otroligt fritt. Nu är det faktiskt så att den här låten kan ta dig till finalen i Idol 2020. Grande. Vad tänker du om det? Exakt det vi ska vara. Är det så? Mm. Mm. Kommer du att ta dig dit, tror du? Jag kommer ta mig dit. Ja, du inte har det 100%. Ja, man måste tro, fan. Annars funkar det inte. Du, Kaspar, jag önskar dig förstås stort lycka till. Tack så mycket. Du vet vad som gäller. Skärmar du dem där hemma. Tack. Gör din grej, så är det bara att dansa in i den där finalen. Tack och bak. Om de vill. Kaspar, lycka till. Tack så mycket. Idag ska vi spela in vinnarlåten. Det är väldigt så här, man vet inte vad som ska hända riktigt. Det kan nog bli en riktig jävla gryta det här. Men Kaspar, när du hörde, första gången du hörde det, när du fick den i ansiktet. Hur känner du då så här, den här typen av låt? Utmaningen är väl att jag ska sätta in mig i det och forma mig själv efter den tillsammans med låten. Och där... ifrån skapa något helt nytt. I got my goods, I better give it to you. Om jag skulle framföra den här i finalen, det hade ju varit en utmaning någonstans. Speciellt nu när man har spelat in den och sen så ska du göra den live och sen få se om du är kapabel att göra samma sak. Liksom. Det är så här man lär sig texter bra också, man skriver ner dem. Han ska ha papper med text som han skriver ner själv. Stort ska det vara. Nice. Kaspar med Bang Bang. Vad säger ni, Jörgen? Var det Bang Bang? Jag tror du kände det, Kaspar, att nu är de så grymma brudarna här att nu får du ain't no fucking around. Nu får du ge allt. Exakt. Nej, man känner sig cool när man tittar på Kaspar. Han klär sig, han sjunger och går. Juryvarianten av att vara Kaspar är typ... jag tar mig en tid, dricker lite grann. Säger att är det här din version? Du exakt, det är versionen. Du förtjänar en finalplats. Väldigt bra. Oh my god, Kaspar. Jag skulle bara säga, du är ett naturfenomen. Det här var cool på alla sätt. Det här var cool från 60-70-talet till 2020. Hela spektrat. Tack. Tack själv. Jag funderar på det. Du har levererat titaniskt varenda fredag efter fredag utan simdyna. Liksom. Det var lite kul sagt det där. Tittar jag på själv nu den här konstiga meningen. Men på något sätt så är det så här, man är med sig nu med ditt egna val så man förstod ännu mer av vart du vill någonstans. Och det blev liksom check i min box, inte i din box. Ah, det är dit Kaspar ska. Så för mig säger jag bara mäktigt. Kaspar, jag tycker att du har lyckats väldigt bra om du får Alexander Kronlund att känna sig avundsjuk och önska att det var han som stod där på scen. Åh, lilla kronor, det löser sig. Tack så jättemycket. Tack verkligen. Ja, alltså det är kul att du får Alexander Kronlund att känna sig lite cool. Jag känner mig så himla ocool när jag ser dig, för jag tycker att det är en annan nivå av coolness. Du saknar färger. Ja, jag saknar det mesta just då, tänker jag, när du sjunger. Bara du är färg, Per. Ja, tack så. Det var snällt sagt. Du, Vicka, vet du vad jag såg när du körde? Jag såg vinnarögonen. Samma ögon som Anders Svensson hade när han gjorde det där målet mot Argentina, frisparksmålet. Kommer ni ihåg de ögonen? Jag glömmer aldrig. De var nästan där, inte riktigt, men nästan. Sen om det tar det vidare, det har jag ingen aning om. Men det var spännande att se ögonen. Jag var lika rädd som stolt som glad. Hur kändes det för dig? Det kändes... jag älskar ju eld. Ja. Och jag vill ju gärna vara så nära som möjligt. Ja, du gick lite närmare. Ja, okej. Okay. Du, lycka till ikväll. Tack så jättemycket, Per. Kaspar, kör nu. Tack.
Vi var nästan av Kaspar, så gör man igen. Man ringar 099 414 01 eller så skickar man Kaspar till 72 400. Man kan också rösta i appen, såklart. Och då kommer vi bland annat att få höra musik av Sandro Cavazza som dyker upp här på scenen och sjunger vackert för oss. Sen får vi ju såklart också veta vilka två som tar sig vidare. Det är spännande resultatet. Ni röstar på under tiden. Nu närmar sig TV4 Mumbo Jumbo och nyheterna. Och så ses vi igen då 22-25 Sverige. Just nu så sitter vi här. Vi har i pausen varit nästan som... Vi har ju lärt känna er rätt bra nu. Så jag kan berätta att Nadja och Paulina har suttit lite... Ska inte säga uttråkade, nervöst, spända. Och suttit i stolarna. Kasper har tagit en tupplur med hatten likt en liten Robin Hood-figur. Så att det är alltid precis som det ska. Kasper? Yes. Hur känns det just nu? Jag känner mig rätt urladdad. Men det känns bra. Ja. Det känns skönt. Då kanske du har, för den här kvällen i alla fall, toppat formen bra. Ja, men det har jag ändå gjort. För nu har ni verkligen gjort ert. Och ni har slitit på bra ikväll, vill jag bara säga. Det här betyder ju att allting handlar om Kaspar och Paulina. En av dem kommer att ta den där sista finalplatsen. Och den Sverige, den går till... Välkommen till finalen i Idol 2020, säger vi till Paulina! Välkommen till finalen. Berätta vad du känner. Kaspar, I love you. You're one of a kind. Jag tror det. Oh. Du, senast var det Lisa Ajax som var 7 år sedan, om inte ännu mer. 14, ja. 2014 var det som hon tog hem. Men i och med att de här två tjejerna har tagit plats i finalen så innebär det att Kaspar Kamitz har gjort sitt Idol. Hur känns det? Skönt. Är det så? Ja. Nu får jag laga min mat och grejer. Fy fan, vad nice. Nej, vi kan säga så här. Jag tycker snarare att om jag ska vara helt ärlig så är det här bättre. Jag tycker det. Personligt för mig så betyder inte det här lika mycket som det gör för i alla fall nu stod det mellan dig och mig, Paul, så att det är bara helt exakt i sin ordning. Och det är fan vad grymt. Fan vad kul. Det är fantastiskt. Kaspar, vi ska prata mer med dig. Och vi vill såklart analysera. Det finns som hyllar tjejerna. Och vi ska såklart analysera även din resa. För den har varit någonting utöver det vanliga. Vi är alldeles strax tillbaka. Vi har några sekunder. Så sitt kvar så kommer vi prata mer med Kaspar och Jorin. Och med våra två finalister. Det blir lite mer. Och Kaspar, du slutar trea i Idol 2020. Hur känns det? För egen del. Jag tycker brons är vackert. Ja, det är fint. Det är väldigt fint. Det känns hur bra som helst. Det gör mig ingen skillnad, silver, guld eller brons. Nej. Och det är ju liksom, jag tyckte man kände det, och det kom från botten av mitt hjärta. Jag är helt övertygad att de fyra här borta hänger med, eller håller med om det. Det känns som att er tre här, den här, det vi fick uppleva här ikväll, det var artisteri på riktigt fin nivå alltså. Och det får ni ju alla skriva under på. Så det finns ju ingen tvekan om att ni går rakryggade härifrån. Vad säger vi, Jörgen? Prata Anders med Bagge, mig. Vad säger du? Nej, det vågar inte prata. Nej, men, inte med mig. Jag måste säga att det slår mig varenda gång Kaspar säger någonting. Att det finns en sån otroligt vacker och himmelsk, liksom, himmelska trumpeter nästan i hans fröjd att liksom berömma andra. Att han är trygg i sin... Han är trygg i sin
i sin talang, men han kan också delge det till andra, att han inte liksom ett ego, utan han bara älskar sin, ja, du är bara fantastisk. Så att det, who doesn't love you, det kommer gå bra för dig, Kasper, jag lovar dig, du kommer att hålla på med det resten av livet. Du, det har inte varit tråkigt från mitt håll och inte från åskådarhåll heller att ha dig med. Det har varit en väldigt spännande berg- och dalbana, tycker jag. Som man verkligen har njutit av. För man har aldrig vetat var kurvorna kommer. Men när de kommer, då känns de på riktigt i magen. Och det så är vågor och vind. Ja, vågor som alltid. Du, vad har varit det bästa med det här? Det bästa har ändå varit hela... Man lär sig fett mycket. Eller det här, jag ska säga det enkelt och snabbt. Jag har varit rena motsatsen till det här. Mm. Jag har aldrig i hela mitt liv haft struktur och blivit inboxad. Och det här är första gången det händer. Så att, ja, jag har lärt mig någonting otroligt viktigt faktiskt. Och det har varit en ovanlig utvecklingskurva där det mer har handlat om att kontrollera den här vulkanen eller detta väsen eller vad vi nu har valt att kalla dig och du har valt att kalla dig själv. Men låt oss titta på hur den här icke-kontrollerade kontrollen då har sett ut. Jag skulle ge vad som helst för att komma in i Kaspars värld. Ibland så ritar jag också. Man sitter och är helt uppslukad ut. Alltså det här var riktigt, riktigt sexigt, Kaspar. Okej, vad är det så här? Ska vi ha det så här? Jag tror folk uppfattar mig flummig. Verkligen. Jag har bara gjort det som jag står för. Liksom. Du är genialisk. Du är ju ett underbarn. Kärlek. Det här var bergspredikan. Fy fan vad fint. Ah, vackert. Ja, Kaspar, i vår lilla idolfamilj så har du spridit på en konstant glädje. Tack tillsammans till alla. Verkligen. Vad vill du säga till dem där hemma då? Du har ju fått så otroligt många som har älskat dig. Nästan lika mycket som Kirsti och Nicky älskade dig den här kvällen när allting bara var så härligt. Vad vill du säga till dem, Kaspar? Jag vill säga att... jag får pynta tillbaka alla röster eller någonting. Nej, men jag är oerhört tacksam och jag kommer att börja min resa nu. Det är nu hela mitt liv börjar, egentligen. Så att stay tuned. Håll er med så kommer vi ha en fantastisk resa tillsammans. Och då hoppas jag att försöka att stanna äkta. Det är det handlar om. Nära vänner, sanning och lycka. Kaspar Kamitz. Vi släcker din lampa här i den här studion. Men jag är övertygad om att många andra tänds i princip i samma sekund. För om det är någonting man har lärt sig om dig så är det att du är inte mycket för att släcka lampor. Gillar att tända dem. Och det har varit din styrka hela vägen. Kaspar, tack för allt du har gett oss och vi kommer att sakna dig. Vi gör en sån där gärna, fast vi inte får! Hörde mina vänner, vi ska fortsätta den här kvällen. Vi ska analysera allting. Prata mer om Kaspar, med Kaspar, prata mer om de här tjejerna. Det här håller ju, det är fyra deltagare som håller väldigt hög nivå och har visat på såna oerhörda kvaliteter. Kaspar! Hur mår du? Jag mår jättebra. Ja. Det känns okej och det känns liksom som att... det känns man ju direkt också. Det allting är... perfekt. Vad säger ni om Kaspar och den resan som ju är något helt annat än det vi har sett? Liksom, kan man lugnt säga. Jag tror att någon annan gör det. Jag märkte i min omgivning och bland mina vänner och familj så att Kaspar har varit en stor favorit och folk har varit helt knockade. Sen är det så att de andra har steppat upp till att börja med, skulle jag säga. Sen kan det nog vara så att
Jag har nämligen sett, jag var i studion med Kaspar som vi pratade om tidigare. Och det finns ännu mer där. Jag vet inte om allt kommer fram i det här formatet och programmet. Ja, men det är, det är en väldigt, väldigt stor röst i Kaspar, ska jag säga. Och stå så här med Kaspar. Alltså, jag bara, nej, det finns ingen chans. Han är sjuk i huvudet. Ja, han är jättebra i det du gör där. Han är jättebra. Alltså, ja, men det finns ingen chans. Ulf! Kom igen Kaspar, här ska du ta. Ja, den är svår, den är svår. Den är... Christer Ulfbåge! Nej, du får inte ens ett halvt rätt. Christer Ulfkrok. Och sen har vi då den här. Kan hon lista ut vad den här människan heter egentligen? Kassla Niklis. Nej, nej, det här är roliga. Han heter då Klitos Klito. Då allihopa. Då la man ut sig på tredje position. Och det känns jävligt skönt faktiskt. Men hur som helst. Det här är bara Idol. Men det verkliga och det viktiga börjar nu. Och det är nu jag kommer börja skapa min egen musik. Och det är därför jag är här. För så att ni får veta att jag finns. Och så att ni får ta del av det. Men det, vad ska man säga? Tungan är... Vi ses. Och bra låtar från alla håll. Du har ju blivit lite utan Power Lady tycker jag. Du har gått ifrån egentligen, var lite osäker till nu, ja. Tycker jag att du är ju totalt självsäker på rätt nivå. Nej men tjenare! Vad håller du på med? Håller du på? Va? Jag tycker av vatten. När jag var liten så såg jag ut har som den här kan. Där? Jag hittade i kortementet med telefonen. Nej. Däremot var det något märkligt Rage Against the Machine moment i 3 sekunder som jag ska gå hem och titta på igen. Svårförklarligt men... Frågan sak, gjorde du en sån här kick på mitt träd hemma? En kick? En sån här spark. Är det märke i stammen? Nej, jag gjorde inte det. Du gjorde inte det, för att i sån fall, den kostar 999 kronor. Och jag har, den har växt hela sommaren, så det känns jättebra. Men det gjorde du inte det? Jag har inte gjort det, jag lovar. Nej, bra. Jag lovar. Okej. Okay. Ja. Hur känns det att vara Power Lady? Skitbra. Mm. Jag hyllar dem. Det känns grymt att vara med Power Lady herself. Ja, men det måste jag förstå ja, också. Här i studion så har vi ett yogapass. Det är ju duett idag också. Ja, det är ju duett idag, jag gillar det. Det tar ner sig allvarligt. Jag har en jättekonstig fråga till dig. Ställ den. Skulle du vilja sjunga en duett med mig? Ja, kan jag göra. Okej, okay. Då gör vi det sen efter hela Idol-äventyret. Nej, vi har ingen nu. Vi har inte repat. Men däremot så skulle vi, om du och jag gör en duett så släpper vi den. Kommer du på det här? På... Vi fortsätter att ha den här ställningen. Det som passar. Vi gör en duett. Nu har du lovat det. Ja, det gjort. Men jag har sagt att det skulle kunna göra. Absolut. Ja. Han försöker kringla in mig där. Det. Så det här var ju det mest pinsamma ögonblicket jag fått. Första gången jag frågade om jag ville sjunga en duett med mig så fick jag inte det. Men det gör inte så mycket. Utan då kommer man jag fråga... går på det igen. Ja, jag är där igen. Nu ska jag gå vidare hit. Hej då! Hopp, chilla hopp, chilla hej. Här kommer man tillbaka från solosången med bandet. Vi jammade upp den. Det kändes som att vi hade bra synk där. Och juryn, jag tror att de hade det där. Ser du går. Kaspar! Du sjöng Brother. Juryn sa att det här var en enorm succé. Svenska folket.
skicka dig till fredagens kvalfinal. Den känns given, Kaspar. Stort grattis, du tar den första platsen. Du får kliva upp här. Och vi vet att vi kommer få se dig i finalen. Får ställa dig här, Kaspar. Bra. Imorgon, sista kvalomgången, 20.00 här i TV4. Hej då, Sverige. Bra! Näst i tur att ta en plats i våra fredagsfinaler är... känns given, Kaspar! Från Norrtälje! Det känns som att han mentalt har flygit hela vägen in till Idol-studion och kommer fortsätta den resan den här hösten. In i Idol-hösten. Fredag efter fredag kommer de att kämpa för dina röster där hemma och framförallt för att nå den där drömmen. Den där drömmen som har tagit dem hit om att bli de stora stjärnorna som de vet att de kan bli. Nästa vecka börjar vi. Det vill inte missa! Hej då! Inför fortsatt idolhöst. Då är det dags att sätta fokus på den för stunden gäspande Kaspar. Nu handlar allt om Kaspar. Du avslutade den här kvällen musikaliskt med Go Your Own Way. Juryn sa att det här var magiskt. Svenska folkets röster ger dig en säker plats vidare in i Idolhösten från den här fredagen. Stort grattis, Kaspar! Nu handlar det om... Hey. Nu har vi fått en challenge och vi ska bygga det mest maxade chokladhuset som vi kan komma på. Precis. Så jag tänker, alltså jag är taggad, så jag tycker jag börjar läsa den här lappen. Att vi kör så här då. Vi kan inte. Men vi måste hålla här. Kommer det gå? Okej. Okay. Då är det ju bara att jag vet, men jag ska här. Det går inte. Jo. Så att titta. Det här, den funkar. Okej. Okay. Jag tror det. Jag tror grejen. Ja, lägg ett tak rakt över. Nej, bryt av den, så den är typ samma. Nej, alltså, ska vi föra? Ja. Vill du föra? Du får använda. Okej, kom på något grymt. Kom på med grejerna nu. Nej, det passar. Du bara droppa grejer på, det är fula fällor.